Vamos ver qual vai, gente. Olha a boia menor. Fui lá, mano. Ó. On the road again. Huh? On the road again. Tack för att ni handlat hos oss. Ja, det skapar ju sex. Ja, nej. Vad var det? Just massor av museum kliver efter att få fler ägare på samma hoppen. Detta går ut med ett karamell med en gång dörr. Det vänt som bara ringa på med 35 ton. Du vinner biljetter till musikonserten i Oslo eller Bergen. Och där kan du ta med hela vänngängen din. Och bara rätt slett kosa sig. Och första man som ringt in idag. Vad vet kommer sig ha mig på linjen nu? Vem snackar jag med? Hallå? Hallå? Vem är det kommande här? Nu har du Arnie. Arnie? Hallajs Arnie! Hej. Jag har lust att gratulera dig. Tack! Hur reagerar du då på skala på en tid? Så bra, vem tänker du ta med? Tal dig. Kämmer du med skar och sånt? Ja, men då blir det investerat man kan populärt lyssna där för samma. Folkefest? Ja. Du, Arne, du får kosa dig på biljetten och ha en god sommar och kort i konsert. Du har 20 kronor, inte? Och till deg der ute som ikke fikk sjans i dag, husk hver eneste dag i Peter Sommer denne uka. Men en gang du hører en muslott, så må du ringe 03512, så kan det være du som vinner neste gang. Hvis ikke, så kan du også stikke inn på p3.no, der kan du skrive i kommentarfeltet hvorfor du fortjener å vinne, så blir du trukket ut til musbilletter enten i Bergen eller Oslo. Lykke til!
Vad betalar du med kort på då?